Hallå gänget och välkommen till en ny vecka i graviditeten. Det börjar närma sig förlossning för mig och det är typ allt man kan tänka på just nu är såhär bara, när ska hon komma? Hur ska hon komma? Hur ska det gå? Ja men ni vet. Har jag mina AirPods i? Men snälla rara, varför glömmer man allt? Man kan ju inte sitta och filma med på AirPods i. Alltså, vem är jag? Jag kämpar fortfarande med mitt illamående, men idag har jag preppat massa illamående-tabletter. För jag ska ut och handla förlossningsförberedande saker. Så ni ska få följa med mig på lite prepp och se vad jag gör för att försöka få igång att den här lilla bebisen ska komma ut snart. Jag tänker att ni kanske vill se magen, det brukar ni vilja. Jag ska visa er. Gud vad har jag för några trosor på mig nu, det undrar man ju alltid när man ska visa magen. Den har sjunkit ner lite ser ni. Jag har ju fått veta av barnmorskan som ni vet sen tidigare att hon ligger med huvudet neråt, det är ju jätteskönt. Och då blir också magen liksom lite annorlunda i att den sjunker ner liksom. Men det är inte bara magen som växer, det är också mina fina bristningar som ni ser här. De växer för fullt på magen. Och jag har ju fått lite frågor om det med bristningar och hur jag liksom tänker kring det. Och jag känner mig bara så här. Ärligt talat så är jag glad över att mina bristningar är där. För att jag känner att så här, det betyder att magen växer som den ska. Och att min bebis växer som den ska. Och jag är så stolt över min kropp att den ens klarar av att gå igenom det här. Så att heja alla bristningar där ute. Och heja dig som också har det och kanske tycker att det är lite jobbigt och sådär på grund av samhällets alla normer och sånt. Skit i det. Men nu så ska jag ut och handla nötljusolja, hallonbladste, dadlar. Jag ska berätta allt i bilen, okej? Okay? Vi kör. Dagens gravid outfit ser ni här då. Här är den. Så, jag ska nu alltså då åka och köpa tre saker som jag har läst väldigt mycket på. För det är ju så att när man börjar närma sig förlossningen så vill man ju så himla gärna hjälpa kroppen på traven. Och jag gillar ju naturläkemedel och lite sådana saker. Och jag har läst ganska mycket om tre olika saker som ska hjälpa kroppen. Och det finns liksom inte jättemycket forskning kring kanske det här som man tänker vetenskaplig forskning. Så att man får liksom ta det med en nypa salt. Jag har ju också rådfrågat min barnmorska om de här grejerna, om så att det inte är farligt för kroppen och så. Och min läkare har jag också rådfrågat. Men jag vill liksom inte säga att det här är inte någonting som liksom är vetenskapligt bevisat. Utan det här är saker som kvinnor har använt i århundraden. Och som sägs hjälpa kroppen på traven när det gäller förlossningen. Så man kan titta på det här avsnittet med liksom, om man är intresserad. Och tycker man att det absolut inte är någonting för dig så är det liksom ingenting för dig. Alltså så här, det är inte för alla liksom. Men jag ska börja med att berätta om det första och det är nattljusolja. Och nattljusolja kommer då från en växt och är liksom en väldigt så här kvinnoört. Alltså man har pratat om den i liksom århundraden som en kvinnoört för att den sägs balansera kvinnliga hormoner. Men den har väldigt hög andel av prostaglandiner står det. Jag vet inte vad det är. Men det den ska göra som det sägs då är att den ska öka elasticiteten i bäckenet och liksom nere i hela livmodern helt enkelt. Så den mjukar liksom upp livmoderhalstappen där bebisen ska tränga igenom och komma ut. Och ja, men jag har läst på flera liksom, faktiskt också egna barnmorskor som har bloggat själva och sagt att när de har använt den här nattljusoljan innan förlossningen, man får absolut inte använda den för tidigt i graviditeten. Det måste vara sent när bebisen är klar liksom, för att den kan då framkalla en förlossning. Så man vill ju inte börja använda den liksom innan man vill ha förlossning. Men den mjukar upp hela livmodertappen och jag har läst att barnmorskor som har använt den själva säger att det är en enorm skillnad på hur livmodern känns inuti när du har använt den här oljan. För att den är helt uppmjukad som smör nästan när det är dags för förlossning. Och det vill man ju. För man vill ju att bebisen ska kunna tränga igenom det enkelt och komma ut.
Och består i för sig så här, oljan i sig startar inte en förlossning, står det här, har jag läst på en hemsida. Men jag skulle liksom inte använda den tidigare ändå, utan det gör man ju när det är på sluttampen nu som för mig. Från vecka 36 så rekommenderas det att man ska svälja en kapsel. Och från vecka 37 att man ska svälja två kapslar, men också ta, lyssna nu, en kapsel vaginalt. Alltså där nere, plopp, plopp, plopp. Och det är då för att det ska mjuka upp liksom livmodern från insidan. Och sen vecka 38, då ska man då ta, ja men, tre stycken kapslar, svälja, och tre stycken, eller en styck där nere då, vaginalt. Och jag har frågat min läkare, och han säger i alla fall att så här, han sa till mig, jag kan inte lova dig att den här oljan kommer hjälpa dig, eller kommer liksom göra att den hjälper din kropp på något vis. Men den är inte farlig för dig, sa han i alla fall. Så jag kommer välja att testa det nu varje kväll och varje dag, och svälja den här nattljusoljan och stoppa upp den vaginalt, och se om det kan hjälpa att min livmoder mjukar upp sig inför förlossningen. Sen så ska jag också handla någonting annat, och det är hallonbladste. Och det har ni säkert hört om. Hallonbladste är ju en ört som man absolut inte får dricka i början av graviditeten, för att den kan då helt enkelt sätta igång en förlossning eller orsaka ett missfall. Och det som är bra med hallonbladste är att det innehåller ämnet oxytocin. Oxytocin har jag pratat om med er om tidigare, och det var ju när jag var på den här kursen Föd utan rädsla. Oxytocin är det viktigaste ämnet vi har när det gäller förlossningen. För det är det ämnet i kroppen som frigörs, som gör att förlossningen sätter igång, startar, funkar. Det är ett lugnande hormon, ett må-bra-hormon. Vilket gör att det, därför är det ju så viktigt att vi inte är stressade och panikiga och liksom så här må dåligt under förlossningen. Utan vi ska vara lugna, stabila, vi ska vara flöde i oxytocin. Min pojkvän ska klappa på mig, massera mig, lugn musik, bada, det här liksom. Det är i alla fall min liksom förlossningsteori, hur jag ser på det. Men hallonbladste i alla fall, det ska man då, det är också en naturprodukt. Och det har ju också använts i flera århundraden, har jag läst på olika sidor på internet. Och rekommenderas då för att man ska stärka livmodern och göra verkarna mer effektiva. Och förbereda kroppen helt enkelt för värkarbetet. Och hallonbladste är viktigt att man börjar med, inte för tidigt, du får inte börja liksom innan bebisen är klar, men efter vecka 37 liksom. Och att du gör det, att du börjar successivt. Man ska liksom inte häva i sig 5 koppar direkt, utan börja lite, och sen så ska man spä upp och skala upp, och sen så dricker man 3 koppar om dagen sista veckan liksom. Det ska jag också testa, för det har jag läst att det kan funka, och det har jag också frågat min både barnmorska och läkare, och de säger att så här, men det är inget farligt liksom, det är inte så att du på att barnet kan skadas av det. Sen om det hjälper, det är värt att testa, känner jag. Och den tredje grejen, hörni, det är en väldigt god grej. Dadlar. Nej men alltså dadlar, hörni. Vi ska läsa här nu. Dadlar. Det står så här på en hemsida. Jag vet inte om det här stämmer, jag har ingen aning, men det står så här i alla fall. Att äta 6 dadlar dagligen under de sista 4 graviditetsveckorna kan minska risken för behov av igångsättning, minskad användning av värkstimulerande dropp. Det kan öka livmoderhalsens mognad samt förstärka förlossningsarbetet. Och dessutom har en studie visat att kvinnor som äter dadlar kan blöda mindre efter förlossningen. Och sen vet inte jag vad det här är för någon studie som har gjorts eller någonting. Som sagt, jag är ingen vetenskapsperson, så jag vet inte. Men jag älskar dadlar. Och dadlar är liksom ingenting farligt. Så här. Det är en frukt. Så att jag kommer absolut äta 6 dadlar om dagen fram till förlossningen. Om det hjälper. Om det inte hjälper, vem vet. Och hjälper det inte, så får jag i alla fall äta någonting gott. För det är ju verkligen bara härligt. Så det har jag också beställt. Så nu ska vi åka och hämta det här jag har beställt, och så ska vi åka och köpa nattljusolja och hallonbladste och så vidare. Häng på nu då. Då ska vi se. Jättemycket grejer. Vitaminer är jag nu. Nattljusolja.
Alltså de här verkar gå som smör alltså. Ja hörni, det var en pricey produkt. 400 spänn. Ja. Får det vara värt det, hoppas vi nu. Gå in i en hälsokost här och lite efter lite te då. Men vad är det med mig idag? Kolla, en endaste kvar här också. Sen är det slut. Alltså hur mycket tur har jag? Det är helt galet. Den här ska ju dock vara rent hallonbladste. För att det finns ju vissa sådana här som är blandning av andra örter också. Men det är viktigt att det är liksom 100% hallonblad. För annars så kan det liksom vara hibiskus och grejer i. Och det har jag läst att man inte ska dricka då. Shit, vilken tur. Den här tar vi. Det här var lite billigare. 45 spänn. Så får vi se om det hjälper då helt enkelt. Det står här bak sen hur man ska göra. Så tips om man vill testa. Nu ska jag åka och hämta ut mina dadlar som jag har beställt. Som man ska äta massa om dagen. Yes. Då har jag hämtat ut dadlarna. Alltså kolla här. Det är inte lite dadlar jag har beställt. Jag ska visa. Jag tog såna här. För att liksom dadlar i sig tycker jag kan smaka lite så här. Speciellt. Så jag tog såna här. Med olika smaker. Här är kanelbullesmak. Här är kakaosmak. Här är någon salt toffee. Men de här ska ju räcka då i, tänker jag, 6 dadlar om dagen i några veckor till. Så att det blev en del. Ska visa hur de ser ut. Här har ni en. Kolla. Det ser ut som en liten bajskorv. Jag provade faktiskt hallonblads teet här precis. Och det var, jag tyckte det var jättegott. Alltså jag gillar ju örtteer. Men det smakar ju väldigt örtigt liksom. Så att jag får tips om att om man inte gillar det här så kan man hälla i honung. Och man kan också nu på sommaren, det är väldigt varmt. As you can see. Man kan också nu på sommaren brygga det här kallt. Eller brygga det vanligt. Låta det stå kallt och sen hälla i honung och dricka det som iste. Bra tips hörni. Nu är jag väldigt nyfiken på ni som kollar på det här. Tror ni att det här är hokus pokus som jag håller på med? Alla de här oljorna och dadlarna och allting. Eller tror ni att det funkar? Är det någon av er som har provat det här? Och hur, liksom, vad har ni för upplevelse av det här? Kommentera jättegärna för jag läser alla era kommentarer. Och jag älskar när ni liksom kommenterar och ger mig input. Ja. Och har ni några andra tips på husmorskurer som ni har gjort för att få igång förlossningen eller för att förbereda kroppen för förlossningen, så kommentera jättegärna det också. Glöm inte att prenumerera och gilla klippet, så ses vi nästa vecka. Hejdå!